Hej på er! Hej alla! Innan vi börjar den här storytimen vill jag bara säga att det är ett väldigt känsligt ämne för oss. Men vi väljer att ta upp det för att vi får den här frågan så ofta. Och när vi läser den här frågan om och om igen så blir vi mer ledsna av att läsa frågan. Så därför känner vi att det är bättre att ta upp det med er så att ni vet om det. Men innan vi börjar vill jag bara tacka för all positiv feedback för nya låten. Nästan alla säger att det är bästa hittills, så hur glad kan man inte bli då? Då känns det som att jag utvecklas inom musiken och gör bättre för varje låt. Och ja, tack så jättemycket. Och för er som inte har hört låten så kommer vi länka den såklart. Ja, det glömde jag säga. Det finns en länk här nere som ni kan gå in och lyssna via Spotify. Och i framtiden så kommer det en musikvideo självklart på YouTube. Jag tycker det är bästa låten du har gjort i alla fall. Åh, tack. Jag hoppas att ni också tycker det. Jag är i alla fall svinnöjd. Och stort tack till Samir Badran som har varit med och skrivit den här. Och ni har ju innan klagat på att det är lite oseriösa låtar som bara handlar om ingenting. Den här låten handlar ju faktiskt om något. Det är ju en hyllning till Jonna och bland annat Jonte, Vlad, Gustav, mina nära vänner som alltid finns där för mig. Och det handlar om liksom, när alla försvinner så finns de här äkta vännerna kvar. Nu ryser. Och de är fan vad kung. Och du också. Mm, man kan vara... Hon är en kung fast hon är en drottning också. Mm. Men nu till ämnet, och det handlar om barn. Vi får ofta frågan, vill ni skaffa barn? Kommer ni skaffa barn? Ska ni? När ska ni skaffa barn? Väldigt rätt. Jonna är helt rätt där. När ska vi skaffa barn, den största frågan. Och ja, Jonna får ta den här första biten. Jag har solglasögon på mig och det har jag alltid när jag pratar om jobbiga saker eftersom jag har en diagnos. Så att titta in i ögonen på folk är det värsta jag vet. Och att titta in i linsen på kameran blir ungefär samma sak. Det är därför ni oftast klagar på när jag filmar att jag kollar i viewfindern. Och därför att jag tycker det är jobbigt att titta in i linsen. Så nu vet ni därför, och jag tycker att jag själv är skelögd, som du vet att jag väl nämner ofta. Ja, det är mitt enda och största komplex. Därför lever jag oftast i solglasögon, för då känner jag mig skyddad här bakom. Och när det är känsligt ämne så brukar du också ha solglasögon för att kunna gömma dig och... Ja. Mm. Men jag låter Jonna börja berättelsen. Yes, och det är ju då att, som står det här med lider, alltså som rubriken lider, att vi inte kan skaffa barn. Vi kan inte få barn. Ja, nu låter det som att vi är sterila och det är skrivet i sten, men så är det ju inte. Vi har försökt i 1,5 år ungefär, utan preventivmedel, alltså att man har sex med varann, oskyddat. Men det kommer inga barn. Nej. Vi har trott så många gånger att det har varit barn. Mm. Men sen alltså min mens har ju, alltså förlåt ni som är känsliga för det här, men min mens har liksom varit försvunnen. Och vi bara, yes, nu är det på G liksom, nu är vi gravida. Och sen gör vi ett test och det är ingenting. Nej, och då direkt kommer mensen igen. Så någonstans där så beslutade vi att vi kan inte sitta och vänta längre. Nej. Visst, ni tycker säkert att ni är ju unga, ni behöver inte skaffa barn förrän om 10 år. Men vi känner att vi är redo nu. Vi vill det här så gärna, vi är så redo. Jag vet att vi hade blivit världens bästa föräldrar. Grejen är att man måste vara redo som personer. Ja. Och alltså det är ju det som handlar om att när man kan skaffa precis. Barn. Inte om så här, inte ja men du är 45 år, nu går du att skaffa precis. Barn. Eller, det är alltså, ju ofta så syn folk har synen att under typ 35 ska du inte skaffa barn. Nej, precis. Men det handlar ju om, är du 35 och helt omogen, då ska du ändå inte skaffa barn. Nej. Visst... Vi får jättegärna anse att vi är för unga för det, men jag tycker inte det. Nej. Jag tycker att vi är så redo man kan bli, och jag vet att det här barnet hade fått den bästa uppväxten någonsin. Ja, alltså våra föräldrar. Det finns ju inget mer de vill att vi ska ha barn, och det hade ju inte de velat om vi hade varit omogna. Nej. Och våra vänner. Precis, våra vänner backar ju oss. Ja. De säger ju inte så här, men... Vänta lite, ta det lite. Det är inte rätt tidpunkt för er nu, utan de säger bara, hallå, vad gör ni? Skattar jo, någon har sagt såhär, innan bröllopet kanske inte är så smart. Ja, jo. Och där kanske det inte är. Jo. Ja, vi vill. Så, ja, vi är inte ensamma i det här längre, utan vi har Jonna, Toda och kontakter i sjukvården. Och det var lite strul i början, de var inte så jättetrevliga faktiskt. Nej. Utan de skickade fel grejer och sånt. Och vi satt fast i en bilkö och kom för sent en gång och det har varit en olycka. Och vi fick vänta en hel månad på en ny tid. Mm.
Och Jonna bara, kan jag inte bara lämna in pappren här? För det var bara första mötet man skulle lämna in information. Det var liksom typ 10 papper som vi hade stått och fyllt i liksom. Och jag fick inte ens lämna stått där. Vi hade gjort det noggrant hemma. Ja, men alltså jag menar att vi hade fyllt i 10 papper. Och vi fick inte ens lämna in det. Nej, och sen när vi fick andra mötet. Då gick det bara ut på att vi lämnade in papperna typ. Mm. Så då kändes det så här, fick vi vänta en månad till. Och sen, nu gör vi en utredning heter det. Och utredningen går till i olika steg. Att man först testar mig och min sperma. Och sen gör man 3 olika prov på dig va? 3 eller 4. 3 eller 4. Så nu kommer första positiva nyheten. Mm. Vi har inte fått ett brev. Vilket betyder att jag inte är steril. Jag har inga problem med mina spermier. För då hade jag fått ett brev. Och brevet får man även om man har nedsatt förmåga sa de. Mm. Vid minsta lilla. Vilket betyder att mina krigare simmar fortfarande snabbt. Så vi är lite mer inne på att nu kommer våran mat faktiskt. Så jag kommer bara stänga av här 2 sekunder. Jag ber jättemycket om ursäkt att det händer så. Det är jättepinsamt faktiskt när det är ett sånt här ämne. Men man måste äta också. Precis, online pizza är inte så där jättebra med sina tider. När det står 10 minuter så kan det vara 50 och tvärtom. Ja. Men ja, jag knäpper med fingrarna så har inte det här hänt. Så där, nu kanske jag inte satt på exakt samma ställe. Magin funkar inte alltid. Men i alla fall första positiva beskedet. Och vi har ju klurat i det här och börjar mer och mer komma fram till att den stress vi lever i gör att vi inte kan få barn. Och nu har vi varit på lite mer seriösa möten och fått prata med bra läkare som har förklarat. Vi har fått läsa väldigt mycket. Mm. Och ju mer du vill ha barn, just mindre är chansen att du får barn. Precis. Det är jättekonstigt, men kroppen fungerar tydligen så att går du in när du har då sex för att skaffa barn, då får du inga barn. Nej, då bara, är det som att trycka på en knapp som bara, ja. Nej. Så detta är nu en psykisk lek för oss nästan att klara och tänka bort att vi vill ha barn. Och vi vill ju verkligen ha barn, alltså så vi, himla mycket. Alltså, ja, det alltså, vi finns inte på världskartan. Nej. Vi pratar om det varje dag, flera gånger om dagen. Ja, så ser vi en familj ute så typ gråter vi. Exakt, ser vi bilder på barn så blir vi helt så här till oss också. Ser vi familjer på tv eller någonting så blir vi verkligen så också. Ja, och det största problemet är att min största förebild och idol i livet heter Roman Atwood. Han började precis som mig med enbart pranks och sen började med vloggar med sin familj. Och det är typ en av få grejer jag tittar på YouTube utöver som jag verkligen följer så här stenhårt varje. Jag kollar ju självklart på många svenska andra YouTubers som mina vänner, Tova och Therese. Jag kollar på det. I just want to be cool. Jag kollar på det mesta liksom. Men det här är verkligen något en människa jag ser upp till som en förebild. Och han gör precis det jag vill göra med mina barn. Och då blir jag så här. Han bygger en skidback inomhus när de inte kan åka på skidsemester. Han fyller hela huset med bollhav. Han gör allt. Han är en bästa vän med sina barn. Och det är samma sak som jag skulle vilja vara med mina barn. Jag vill inte vara en pappa. Jag vill vara deras bästa vän. Jag vill att de ska kunna prata med mig om allt. Det är den relationen jag är nästan säker på att jag kommer ha med mina barn. Och då blir det så här extra jobbigt. Vi kan ju liksom inte tänka bort det. Nej. Det är där, alltså hur mycket vi än försöker att inte tänka bort det. Sen kommer den där tråkiga grejen. Så jag lovar att någon här kommer kommentera innan jag nämner det nu. För jag väntade med det här med flit för att inte säga först. Jag ville se hur många som kommenterar det här innan. Vad händer med era pranks om ni skaffar barn? Mm. Herregud. Då är alltså när vi vet att Jonna är gravid så har det ungefär gått 3-5 månader va? Du som kan sånt där. När man får svaret du är gravid och man vet det till 100%. Nej, jag skulle nog säga 1 månad. 1 månad. 2 kanske i alla fall. Kan det gå? Nej, jag menar 2 månader. Jag menar 2 månader. 2 månader. 8 veckor typ. Precis. 8-12 veckor. Ja, det är väl det minimum när man kan börja se. Men, nej, det är typ, men typ så. Då är det alltså 7 månaders graviditet. Och menar ni att ni... Är det 9 månader? Ja, men det blir 7 månader kvar. Jaha. Ja. Och då är det alltså 7 månader ni påstår att ni inte skulle klara det utan pranks. Och det enda som är att jag inte kan pranka henne. Hon kan väl fortfarande pranka mig. Och vi kan pranka andra. Precis, vi kan pranka andra. Vi har en granne under. Vi har Vlad och Daniel i Normal TV. Vi har Jonte. Vi har hur många som helst. Vi har min mamma som säkert kollar på den här videon. Ja, ah, vi har hållit på att pranka på henne. Någon gång kommer hon att få. Absolut. Någon gång. Vi har så många. Jag skulle kunna göra public pranks på stan. Mm.
Det är ingenting som skulle dö i den här kanalen. Jag ser det som en superrolig grej att kunna utveckla pranksen vidare. Att man blir tvungen att ta steget från att mest pranka varandra. Visst, vi prankar andra ibland också och hjälps åt. Men det är mestadels mot oss själva. Mot oss själva, mot varandra. Och blir tvungen att utveckla det till något ännu större. Så jag ser det som bara jättepositivt. Och tänk sen när vi är en unge. Vad kan mycket. Vi pranka den. Och han kan hjälpa mig pranka. Han ska bli best prankster of the best pranksters. Fatta när han prankar oss. När han liksom kan göra sitt första prank på oss. Även om det är ett litet grej liksom. Fasta in toalettstolen eller någonting. Alla andra föräldrar blir stolta över första orden och första stegen. Vi bara, he made his first prank. Nej gud, jag längtar. Men så därför blir vi verkligen så här. Att ni frågar om det där. Bara vadå ska... Bara för att ni vill att vi ska pranka ska inte vi kunna skaffa barn då? Precis. Och ni tänker inte så här långt. Nu tänker jag i er synvinkel. Inte i våra med alls. Barn borde vara det bästa som fanns för er. Det är nästa steg. Det är utveckling. Det är sånt när Pichu blev Pikachu. Utvecklingen. Som typ... Alltså. Ja men typ som Squirtle. Han blir... Vad blir han? Han blir det... Han snackar Pokémon. Ja. Liksom som Bulbasaur när han blir utvecklad. Eller draken. Eller ni som har iPhone så att det kommer en ny uppdatering. Precis. Ett barn ur er synvinkel. Jag säger inte, jag ser inte ett barn som att växa oss. Men om vill ni tänka ur det, för ni vill ju ha videos och sånt. Så vore ett barn det bästa som kan hända för er. Då utvecklas allting. Vår V-loggar, det finns oändliga möjligheter. Ja. Det finns oändliga möjligheter i pranks när barnet är född. Alltså allt. Gillar ni det vi gör nu så kan jag garantera om vi skaffar barn och när barnet kommer. Alltså det kommer explodera med videos från oss. Ja. Då kommer vi ha mycket mer tid till det också. Ja, alltså, verkligen. Även om vi har barn så kommer det ändå vara, vi kommer inte välja bort barnet för att vi ska jobba. Utan han är vi med har oss. Ju, exakt, vi har ju ett jobb där vi faktiskt kan ha barnen med oss. Förstå vad mycket härliga, roliga grejer vi kan hitta på. Och förstå att ni får följa ett liv och växa upp. Mm. Det är helt sjukt. Och många kanske tycker det är sjukt att man vill filma och sånt. Jag är så glad att jag har filmat allt i 1,5 år. Att jag har så jävla mycket kunnat titta tillbaka till. Jag behöver inte sitta och försöka tänka i huvudet. Hur var det minnet? Jag har allt på film. Jag har alla mina minnen. Våra barn kommer kunna se våra bröllop. Våra barn kommer kunna se alla våra första pranks. Allt finns där. Vi kan visa våra barn, det här gjorde vi då. Mm. Istället för att sitta och berätta en historia som... Ja, troligt mamma. Ja, ah, men precis. Troligt mamma att du sköt pappa med ett paintballgevär i mellan benen. Jag bara, kolla det här då. Nej, barn, vi vill ha barn. Ja, ni hör ju säkert och ni ser ju hur vi lyser upp alltså. Ja, ni ser när vi pratar om det hur. Och ingenting skulle sluta för att man har barn, det skulle bli bättre. Mm. Jag skulle få ännu mer motivation att göra videos, jag skulle få ännu mer glädje till pranks. Det skulle vara som en sten som föll från bröstet. Så vi hoppas med er hjälp nu. Ja, ni ska inte hjälpa alla. Alltså. Nej. Men vi säger att om the worst tänkbara scenariot att Jonna är steril. Vad gör vi? Jag lovar att vi har så många tittare. Vi har allt från 5-åringar upp till 60-åringar. Och vår största målgrupp är vad ni än säger. För ni ska alltid ha invändningen där. Vår största målgrupp är 20-28 år. Och det är det verkligen, det är jag 100% säker på. Men ni ser inte det. För de som kommenterar här nere, de är de yngsta. Det är de som tycker det är roligt att kommentera och tumma upp och sådana grejer. När vi går in i affärer, varje affär vi går in i, så säger de hej och att de gillar våra grejer. Det är bilar som stannar, 12-åringar får inte köra bilar. Alltså. Nej. Det är vår största målgrupp. Och till poängen, någon där är en undersköterska, en läkare, en barnmorska, någonting. Vi vet det, vi märkte det här med hunden. Då såg vi våra målgrupp svart på vitt, vår äldre målgrupp. Det var de som bara öste in tips och till och med folk som jobbade på alla de där möjliga instanserna. Vad heter det? Jordbruksverket och allt. Vi kände att de fanns där då. Mm. Och jag menar inte att ni är yngre, ni är lika viktiga. Men nu behöver vi någon... Men det känns som att ni inte kan göra så mycket åt det här problemet. Nej. Mer än att stötta oss, vilket jag hoppas att ni gör. Ja. Men ni kanske har föräldrar eller något, ni kanske har en moster, faster, som ni kan fråga vad som helst. Ni kanske har varit med om det här.
era föräldrar, ja. Alltså... Ni får absolut inte tala så att jag menar att ni yngre skulle vara sämre på något sätt. För ni, ni är världsbäst. Ni fattar inte hur mycket ni gör. Ställer jag en fråga så här, jag behöver ha kontakt med den här personen. Då, den där då personen... är det ni som fixar. Ja, ni... Jumma och Tommy. Precis. Ni fixade som vi, ni fixade som vi fick kontakt med dem. Mm. För det var problem, deras mejl hamnade i någon skräpkorg för att de mejlade från Japan med någon konstig mejl. Så vi såg aldrig varandras mejl. Men tack vare er så fick vi kontakt med dem. Och vad det än är, fråga er någonting och inte ni har svaret, ni är yngre alltså. Då frågar ni någon äldre. Precis. Ni googlar, ni läser, ni försöker. Exakt, och det är ju det här vi menar. Att om ni har kanske faster som håller på med barn eller någonting. Ja, men då vet vi att det är ni som har fixat fram det här till oss. Precis. Ni hjälper oss med allt. Ni är vår värld. Mm. Ni är vår familj. Vi har världens största familj, allt från 8 år upp till 60 år. Mm. Ni är en stor familj. Väldigt stor familj. Så vi kanske inte behöver några barn. Så vår fråga... Jag vet att många kommer att skriva att ni kan få adoptera mig. Jag har redan varit inne på det här. Jag försöker adoptera Jonas vänners barn. På riktigt. Jag frågar om jag kan få låna dem och sånt ibland. Det är helt sant. Ja, det är det. Men i alla fall, vad gör vi om Jonna är steril? Vad är... Vi har ju läst om något som heter surrogat. Men vi vet inte om det är lagligt i Sverige. Jag försökte googla runt. Men alla sidor säger olika. Självklart så kan vi ju adoptera. Det har vi sagt, det är absolut inget problem. Nej. Men då vill vi ju först kolla om vi kan skapa någonting tillsammans. Ja, på något att sätt. Det är liksom någonting från Jocke och mig helst. Eller någonting från någon. Precis, av oss. För nu vet vi steg ett. Jag är inte steril. Mm. Steg två är, vi vet inte om Jonna är steril. Förhoppningsvis är inte hon där heller. Förhoppningsvis är där i huvudet och stress. Mm. Men är Jonna steril, vad gör vad man? Vad kan vi göra så att någonting kommer från Jocke i alla fall? Precis, för jag vet ju att det hade varit lättare om jag var steril. För då hade du ändå kunnat insemineras och sådana grejer. Men jag vet att det finns hormonsprutor. Din mamma tog hormonsprutor för att hon är svårt att ha barn, va? Mm. Och sen fick hon flera unga. Ja, sen kom jag till slut. Ja. Och slutade hon skaffa barn. Och. Vad menar du med den mamma? Men du har ju två bröder. Ja, men de kom ju före mig. Jaha. Jag hängde inte med honom. Jag är för hungrig och trött. Men i alla fall, nu vet ni hur läget ligger till. Och varför vi säger det här till er, för att vi litar på er. Mm. Ni får veta det här före väldigt många andra till och med. Ja. Väldigt många andra. Till och med så här bekanta till mig vet inte om det här. Ni får veta det före. Mm. Ni är family. Family first. Och så pekar jag där då. Ni är family. Och familjen är alltid först. Mm. Och i en familj så lämnar man ingen bakom. Man lämnar dem under, det är för att man ligger under puffen. Ja. Har ni hört något gnisslande ljud så är det han som ligger och tuggar på de där benen han fick testa igår. Så nu vet ni det också. Men vi ska inte sitta och tjata längre. Nu vet ni precis hur det ligger till. Jag tycker jag har fått med allt, tror jag. Jag tycker att det har varit skönt att vi ändå har varit lite glada än vad vi tänkte. Ja, jag trodde vi skulle... Men det var för att vi fick prata om grejer som... Jag tror det är skönt för oss att kunna släppa ut det här, för vi har hållit det inne så länge. Så att när någon kommer och frågar, eller när ni skriver liksom, det blir så här... Det var bara... Man får svälja bara liksom. Precis. Det var 2 månader sedan ungefär våra vänner fick veta. Så det, vi har hållit det här väldigt hårt. I ett års tid höll vi oss för oss själva. Vi skämdes liksom. Vi tyckte det var skitjobbigt. Så nu vet ni varför vi aldrig någonsin har svarat på någon när... angående barnfrågor. Mm. Vi har med... Antingen har vi typ skrattat bort det liksom. Ja, och hoppat över dem i så här Q&A-videos. Och... Nu vet ni. Yes. Ja. Men vi hoppas som sagt att ni kommer ta den här med respekt. Och att ni förstår vad vi menar så att ni inte tar det här. Misstolka ingenting i den här videon. För vi menar inte att någon ska vara sämre än någon annan eller något på något sätt. Ni vet det, ni känner oss hoppas väl. Vi vill ingen illa. Och just det, många har frågat om insamlingen. Tjejerna har fått sina pengar. Mm. Och vi har nu valt vart vi ska skänka pengarna. För tjejerna satte ju ett tak, de ville ta över 200 000. De ville ha 100 000 var som vi skrev. Och resten ville de skänka till utsatta människor. Och då har vi hittat en fond som drottning Silvia har. Som är för utsatta kvinnor och barn. Och då tänker ni, män är också utsatta. Ja, självklart är de där, med kvinnor är väldigt... mycket mer utsatta än vad män är. Och det är faktiskt svart på vitt. Ni killar... Alltså det är större procent liksom.
Ja, och då får ni jättegärna kalla mig jävla feminist, Jocke, eller vad som helst. Men det är inte du som utsätter dem där. Nej, precis. Nej, men att de menar att jag är feminist och ska ha kvinnor, ja, men det, mer det, ja, men det är inte du som gör procenten. Nej, svart på vitt så är kvinnor mer utsatta för brott utav män än tvärtom. Mm. Och så är det. Jag tror säkert också att det finns män som är utsatta utav kvinnor, men det är ett väldigt stort mörkerantal i och med att män inte anmäler kvinnor på samma sätt. Slår en tjej en kille i ansiktet så är det inte stor chans att killen anmäler. Nej. Men tvärtom så är det större chans. Så jag säger verkligen inte att vi killar är bara svin. Vi blir säkert också utsatta. Men just nu så är den största gruppen kvinnor och barn som är utsatta. Så vart skulle det skänkas? Det är hennes fond där till, det är faktiskt för utsatta kvinnor och barn. Drottning Silvia. Och det är Drottning Silvia som har startat den. Ja. Mm. Jag fick tips om den här och jag har varit inne och läst ganska mycket om den, men jag är inte helt insatt, så det är därför jag inte säger mycket mer, för jag vill inte sitta och säga fel. Men jag ska fortsätta läsa om den, och ser det bra ut så kommer vi åka och lämna den största jävla skit som finns dit. Och hur mycket pengar blev det över då? 160 jävla tusen kommer gå till den här fonden. Det är helt sjukt. Det är helt sjukt. Jag ihop med er. Och jag. Och du. Batman. Alla. Har alltså fått in 160 000 till människor som behöver hjälp. Mm. Och det har fortfarande tid att påverka. Vill ni ha en bra fond så får ni skriva det under. Men jag tror att det måste vara ett 90-konto, heter det, va? Ja, det måste alltså vara ett licensierat, att man har fått svart på vitt från svenska staten eller något, att det är en riktig fond. Så att det inte är något lurdrejeri. Så ett 90-konto vill vi ha här nere. Med tips och sånt, för det är inte spikat i sten att det blir den här fonden. Har ni ett bättre tips så absolut. Finns det någon fond som hjälper alla på något sätt och sånt? Man vill ju skänka till så mycket olika. Barncancerfonden är också jätteviktig. Mm. Barn som har cancer liksom. Men jag känner att dit skänker så många. Mm. Jag känner att den fonden har redan så mycket hjälp. Vi måste lyfta fram någon annan. Vi måste lyfta bakom. Ja, liksom. Vi måste lyfta fram något som inte är lika. Barncancerfonden syns överallt. Rädda Barnen syns överallt. Men vi behöver något som verkligen gör nytta. Ja. Så skriv gärna vad ni tycker om den här Drottning Silvia-fonden också. För är det någonting som inte är bra så vill vi själva veta det. Men nu ska vi säga hej då och vi ska gå och äta nyttigt. Det blev, nu tänker ni online-pizza, de där frötgrisarna. Nej, det är sallad. Det är sallad. Yes, men tack så jättemycket för att ni kollade på den här videon, så ses vi i nästa video. Det gör vi. Håll bye respekten bye uppe. Var snälla. Laga snabba kronor.